kvar på utvisningen när Anton Rudin hinner upp den där lite förlutna studsbucken. Rudin igen, Zetterberg söker sig upp i den positionen, kan inte avlossa direkt. Hittar Söderström istället. Söderström, och då gör han mål! Jo, nej, men det känns jättekul. Man har haft en tradition att kolla på JVM varje år, så att få uppleva det nu ska bli jättekul. Hur var det, tyckte du, när du fick beskedet att du var uttagen? Nej, men det var jättekul såklart. Jag visste att jag skulle vara beredd på det, och de ringde där på söndag morgon var det. Och ja, samling på i måndags då, så att det var jättekul, och jag ser fram emot det. Precis, hur länge har du sett fram emot det här? Ja, men det har man väl gjort i stort sett hela säsongen. Det var ju, ja, men när säsongen började så var ett av stora målen var att komma med till IVM, och nu är jag här, så att men det ska bli riktigt kul, och vi har ett bra lag också, så att vi, ja, får vi ihop allt så kan vi gå långt, så det ser jag fram emot. Vad tycker du om din säsong så här långt? Ja, min egen del så tycker jag ändå att det har gått rätt bra ändå. Jag tycker att jag försöker väl bli bättre och bättre, träna hårt varje dag och bli bättre för varje dag som går, så att hittills har det gått rätt bra tycker jag. Man har jobbat med powerplay-spelet. Rudecki och Victor Söderström gör mål! Laget och vårt lag såklart. Kommer du ha koll på det fast du är nere i Tjeckien? Ja, det kommer jag ha full koll på. Stort lycka till på JVM. Tack.